Flyttfåglarna har kommit åter från sitt besök i sydligare länder och bygger sina bon i strandnipen. Med hoppfullt sinne böjer lantmannen sin åker, där råg och vete ska gro och spira för kommande skördar. I dalgångar och backsluttningar, där småodlarna ofta bor, mejar man seden på gammaldags maner med liar, och flinka händer binder kärran. Hej, det är jag som är slåttergubben. Jag heter Janne Wester. Jag har varit intresserad av fåglar i 35 år blir det ju, sedan jag var 12 år. Och jag har jobbat med att sälja fågelmat sedan 12 år tillbaka nu i alla fall. Jag har alltid varit intresserad av natur- och miljöfrågor. Och jag ska gå in lite på varför jag tycker det är kul att mata fåglar, men varför det inte är viktigt. Jord- och skogsbruket har ju inte alltid sett ut som det gör idag. Om man backar 100 år så var det mängder med små gårdar som hade djur och det fanns ängar, hagar och allt var faktiskt ekologiskt då. Och då fanns det fler fåglar av de allra flesta fågelarter än vad det gör idag. Trots att ingen spenderade några pengar på att mata fåglarna. Redan som 18-åring började jag köpa ekologiskt bara för att jag fattade att det var mycket bättre för naturen och biologiska mångfalden. Och jag vet att jag redan då började skriva artiklar i lokala fågeltidskrifter och så här om det motstridiga i att köpa konventionellt besprutad odlad fågelmat för att gynna fåglarna. När man så enkelt fattar att det missgynnar de fåglarna som bor ute på fälten och på gårdarna. Och det är ju de fåglarna som också är de hotade och som verkligen minskar, som behöver vår hjälp. Och det här kan ju låta lite motstridigt då, varför jag egentligen säger att det inte är viktigt att mata fåglar, men samtidigt säljer en massa fågelmat. Men det har ju att göra med att fågelmatning, det är ju ett jättefint intresse man kan ha. Men man behöver ju inte mata så mycket egentligen. Och ska man mata så är det väl självklart att mata med den bästa fågelmaten som finns för fåglarna ute på fälten där maten odlas. Det är därför jag startade det här företaget att sälja ekologiskt odlad fågelmat, eftersom det inte gick att få tag på förr. Och en jättebra grej med det här företaget, att jag säljer fågelmat nu, det är att jag får en megafon och liksom basunera ut hur det verkligen ligger till. För att alla andra som säljer fågelmat tar ju till alla möjliga konstiga argument och knep för att säga hur viktigt det är att mata fåglarna för naturens skull. Men det är det ju inte, och särskilt inte eftersom de själva oftast säljer besprutad fågelmat. Och i Slåttergubben pysslar vi också med det som jag verkligen brinner för och som jag tycker är fågelmatning på riktigt. Det vill säga bygga ekosystem från botten och uppåt, där vi har med alla arterna av växter och insekter och så att fåglarna kan försörja sig på hela ekosystemet. Och jag försöker också ge tips om hur du kan jobba med din egen trädgård eller din egen omgivning på olika sätt för att gynna fåglar i allmänhet, alltså alla fåglar. I jämförelse med dessa gäster från främmande världsdelar verkar våra europeiska änder som rena plebejer. Blev det protester från publiken? Ja, ni har nog rätt. Visst är vår vanliga gräsandgubbe med sitt smaragdgröna huvud och sin vita krage också en grannfågel. Och varför säger jag då egentligen att det oftast är onödigt att mata fåglarna, alltså just för naturens skull? Jo, om man tittar rent krasst på det så är det egentligen våra 10 mest vanliga och anpassningsbara arter av stannfåglar som kommer fram till fågelmatningen. Ingen av de här behöver egentligen vår hjälp. Gulsparven lite undantagen skulle jag säga. Kan gå in mer på den sen. Många av de här har ju ökat sina bestånd de senaste decennierna ganska mycket, och det är ju på grund av att vi matar så mycket. Och jag tycker inte det finns någon liksom poäng med ett stort bestånd av pilfinkar, talgoxar, blåmesar när vi gör det på ett artificiellt sätt. För ett ekosystem, det är ju liksom en pyramid. Det är ju en stor bas med svampar, insekter, lavar, växter i grunden här. Och så kanske talgoxen och de blåmesarna kommer lite längre upp. Om vi då liksom gör en onaturligt stor
proportion av dem här uppe så följer ju inte basen med genom att vi liksom köper in insatsmedel till dem hela tiden. Det kostar ju också naturen att odla, särskilt om man odlar konventionellt, så är det ju stora kostnader för naturen ute på fälten att odla, transportera, förpacka. Alltså blir ju miljöbelastningar i alla led det här egentligen. Det finns inget positivt med att odla konventionellt för att mata våra vanliga fåglar. Odlar man däremot ekologiskt så blir det ju, vad ska man säga, lite bättre eller kanske till och med lite mindre dåligt. Alltså, det är inte säkert att, alltså fortfarande är det odling. Alternativet att till exempel ha äng på de här åkrarna som vi odlar ekologisk fågelmat skulle ju troligtvis vara bättre för naturen i allmänhet. För det är fortfarande så, även om det är ekologiska solroskärnor eller så är det ju talgoxarna och det som gynnas. Vi vill ju kanske helst gynna storspovar och ängshakar och apollofjärilar och sådana här lite mer hotade fåglar. Men det gäller att vara lydig och snällt följa mamma. En byting blir efter och vips är Kissekatt framme och decimerar barnaskaran. Och vi har ju 250 häckande fågelarter i Sverige. Många av dem minskar eller hotade, några till och med utrotats. Inga av dem som minskar eller så här eller utrotas, det är ju sådana som kommer fram till fågelmatningen. Alltså vad har man sett? En tofsvipa, sånglärka, storspov, bivråk, lärkfalk, göktyta, törnskata, tornseglare, svartvit flugsnappare. Alltså inga av dem kommer ju fram till fågelmatningen. Det är så lätt att liksom vi glömmer bort de här fåglarna när man bara matas med budskap om hur bra och viktigt det är att mata fåglarna. Och många företag tar ju till sådana här fulknep. Jag har till och med läst, ja, och nu när det är så lite insekter är det ju extra viktigt att du matar fåglarna på sommaren. Och då menar de ju att man ska mata med besprutade frön på sommaren för att det är så lite insekter. Och på sommaren då ska ju fåglarna ha insekter att äta, inte frön. Det är ju ett ytterst fåtal fåglar som kan äta frön på sommaren. Och även då, det finns ju företag som erbjuder mjölmaskar och sånt här som ju är insekter. Och visst, koltrast, rödhake och några av de här trädgårdsfåglarna kan ju komma fram och äta dem. Det finns ju inga tornseglar eller bivråkar eller något eller storspovar som kommer fram och äter mjölmask. Inte de här som är hotade på riktigt och verkligen behöver de naturliga insektsrikedomen. Men med det sagt så tycker jag ju inte att man ska sluta mata fåglar för det. Fågelmatning fyller ju massor funktioner för oss. Särskilt nu när det är väldigt många som bor ensamma och för många äldre. Alltså det blir ju ett sällskap och det är en härlig känsla att få dela mat med andra. Det är ett väldigt så här basalt behov som tillgodoses på något sätt. Att man delar med sig till några som man inte förväntar sig att få någonting tillbaks ifrån. Och det är ju vackert med fåglar, det är jättetrevligt. Och även om jag basunerar ut det känns ju som att jag gör lite nytta också när jag strör ut lite mat på vintern så här en kall dag. Men jag vet ju att det är mest bara en känsla egentligen. Sen är ju fågelmatning en väldigt bra inkörsport också till ett vidare fågelintresse och engagemang för naturen och kunskap. Så det är ett väldigt bra sätt att börja på. Men man ska inte liksom riktigt stanna i den där lilla boxen och bara så här skita i allting som händer utanför för de andra 240 fågelarterna och sen bara gödsla på med fågelmat till mina 10. Jag hör ju ofta argument som att nej, men det är för dyrt med ekologisk fågelmat och mina fåglar de äter mig i huset och de äter så mycket och jag skulle aldrig ha råd med ekologisk fågelmat och det är lika bra att köpa på ÖB istället. Och det var så, fast då har man ju tappat till, man måste ju tänka 2 steg eller 3 steg. Det är det här som är så svårt, särskilt eftersom de flesta företag också uppmanar oss att bara tänka jättekortsiktigt. Ja, men så det jag tycker det är att man ska fortsätta mata, men man kanske kan dra ner så man har en lite mindre budget. Mata med ekologiskt där du matar, liksom bra mat. Och sen om du vill, lägg ännu mer pengar på mat för hotade fåglar. Och det kan man göra antingen direkt i vår webbshop där man kan köpa andelar i ängar och skötsel i ängar och så här. Eller engagera dig själv i trädgården eller köp skog direkt från naturarvet till exempel. Köp in urskog, det är en jätteviktig grej. Och köp framförallt ekologisk mat till dig själv också.
Vad äter egentligen fåglarna då ute i det vilda? Ja, egentligen är det bara ett fåtal som är helt eller delvis vegetarianer. De som märks mest är kanske gässen, och det är också en grupp fåglar som har ökat markant sista decennierna. Ja, och här hade vi ju typ 500 Kanada och grågäss som precis nyss gick ner för landning här på en snöig höstsådd rapsåker. Och det är ju då ute på de här stora öppna vidderna som de trivs. Ja, sen har vi ju änderna och en del sparvar som är, man kan säga, vegetarianerna. Sparvarna äter ju frön främst vintertid. Annars är ju i princip alla andra fåglar köttätare. Och då menar jag ju främst insekter. Sen är det en del rovfåglar som försörjer sig på fisk och fåglar och andra däggdjur såklart. Och de allra flesta fåglar är ju flyttfåglar, och det är ju först och främst för att de bara lever på insekter året runt. Och många flyttar ju till och med söder om Sahara. Vilken enorm resa alltså. Till exempel har vi ett stort antal sångare som letar insekter och småkryp i hög och lummig vegetation. Vi har göktytan som är specialiserad på att bara fånga myrägg och myror. Och vi har svalor, tornseglare som är helt specialiserade på att fånga insekter i flykten. Vi har alla vadare och bäckasiner som går i våtmarker och sanka ängar och penetrerar marken med sina långa näbbar för att leta just efter larver och insekter. Och sen har vi ju fina arter som blåkråka och törnskata och storspov tillhör också de som lever av stora insekter och som är helt beroende av öppna, glesa, insektsrika marker. Blåkråkan såg ju Linné jättemycket när han reste runt här på 1700-talet. Men den är ju tyvärr helt utdöd. Och det är på grund av att landskapet har förändrats. Alla de här naturliga betesmarkerna med den enorma mångfalden av stora insekter har ju typ försvunnit. Törnskata finns fortfarande kvar, men storspoven har nästan gått samma öde till mötes som blåkråkan, åtminstone här i södra Sverige. Den är beroende av öppna, glesa gräsmarker ute i jordbruksbygden, och de är helt borta, och precis så är det med storspoven också. Så när vi vet den här bakgrunden så förstår vi också att den viktigaste typen av fågelmatning är att försöka bygga ekosystem från grunden som är robusta, som kan försörja alla de här flyttfåglarna och hotade fåglarna. Då får vi med insekter, inhemska blommor och svampar och allting av bara farten. Och man kan ju bara fantisera alltså om den mångfald av fåglar och insekter och fjärilar som måste funnits i de här jordbrukslandskapen när de dominerande landskapselementen var naturliga ängar, naturbetesmarker och små bäckar och outdikade våtmarker som fanns här. En jorduggla kommer jagande. Då är det fara på färde och hanen skyndar till för att skydda ungarna. Och listan med flyttfåglar som vi aldrig kommer se på en traditionell fågelmatning som har det verkligen tufft i jordbrukslandskapet, den är lång. Förutom storspov så är det ängsök, tofsvipa, göktyta, törnskata, blåkråka, gök, ortolansparv, buskskvätta, tornuggla, turturduva, vitstork, bivråk, sånglärka, fältpiplärka, tornseglare, ladusvala, hussvala, backsvala, stenskvätta, kornknarr och vaktel. Många stannfåglar som vi har i Sverige har det lite lättare då de flesta är anpassade till att kunna äta saker som fortfarande finns i ett ganska intensivt brukat landskap. Där har vi till exempel korsnäbbar och större hackspett som gillar kottfrön av gran och tall. Vi har domhärar som äter olika knoppar, grönsiska som äter alkottsfrön och gråsiska som äter björkfrön. Vi har nötskrikan som äter ekollon och nötkråkan som äter hasselnötter. Sen har vi de här som talltitan som det inte går så bra för, till exempel trädkrypare och kungsfågel. De äter ju mera insekter som de hittar på trädstammar och mellan barkflagor och sånt där i skogen. Och just talltitan har ju knepigt då när skogen inte är så mycket naturskog längre. I stenbundna marker går fåren på bete.
Vi möter här idyllen i svensk natur. Vad kan man då göra för att gynna de fåglar som har det lite tufft här i naturen? Ja, först och främst vill jag slå ett slag för naturbete, och då är det framförallt med kor men även med hästar. Och runt betande kor så skapas ju en öppen eller halvöppen miljö med mycket blommor och insekter som är till nytta för väldigt många olika fåglar. Och ta bara komocka, hur många är det som lägger ägg där och som blir till feta larver och sen ytterligare insekter? Alltså stararna älskar ju att gå i komockor och peta. Och om vinterfodret till de här hästarna och korna kan vara i form av hö så är det jättebra. Alltså hö som är slaget lite senare på sommaren på en mark som kanske bara slås en gång om året. För då hinner blommorna blomma och utveckla sig, och fåglarna som häckar i de ängarna kan hinna och få ut sina ungar utan att bli nedmosade av en slåttermaskin. Och när vi har varit inne på höet nu så kommer vi in på nästa punkt, och det är ju min hjärtefråga. Ängar. Alltså att skapa glesa blomrika ängar är ju det bästa, och ängarna sköts ju genom att man tar en skörd på dem som egentligen allra helst ska användas som djurfoder. Men ängar, det kan du ha en liten äng i din trädgård. Du kan börja med att ha 1 kvadratmeter äng. Det är bättre än ingen äng alls i en liten trädgård. Eller kan du gå hela vägen och påverka din bostadsrättsförening eller kommunen, eller kanske påverka en lantbrukare som du har som granne. Se om du kan betala den för att ha en liten yta som den slår med riktiga lantbruksmaskiner som äng faktiskt. Det är jätteviktiga åtgärder ute i landskapet. Jag vill också slå ett slag för våtmarker. Alltså att återskapa och återfukta marker är ju oerhört viktigt. Våtmarker med deras rika miljö är jätteviktigt för många olika fåglar och andra arter. Och en liten trädgårdsdamm kan ju vara en bra början här, alltså även med en liten dammduk. Men de riktigt bra insatserna, det är ju när vi kan täppa igen redan utdikade våtmarker. Så genom att täppa igen ett dike så flödar vi över en större mark. Och det är också jättebra ur ett klimataspekt också, eftersom utdikade torvmarker läcker väldigt mycket kol. Och det finns bra bidrag från Länsstyrelsen just nu. Alltså det satsas en hel del pengar på att återskapa och skapa nya våtmarker. Många kanske inte har mark som man kan göra det här själv på, men tillsammans så kan vi liksom hjälpas åt att det händer saker. Sen vill jag slå ett slag för att börja odla grönsaker själv. Alltså bara det att du befinner dig i trädgården och börjar jobba med jorden, det gör att det fler ogräs dyker upp, fler insekter. Du skapar lite öppen jord också under olika delar av året, vilket är jättebra för en hel del fåglar för deras födosök. Alltså många vill ha den här lite öppna jorden att gå på. Och så är det den här aspekten också att när du odlar grönsakerna så behöver inte de odlas någon annanstans och orsaka negativa förluster av landskapet för fåglar, utan du tar in och gör en liten ekologisk odling i närheten av dig istället. Så du minskar ju på marktryck någon annanstans och transporter och sådär. Och bejaka öppna gödselstackar och komposter. Alltså en gödselstack från några djur som du har på en gård är ju mumma för massor med insekter. Och det blir också frön i de där. Och komposter som är öppna som du har i trädgården, alltså lägg löv och ris och gräs i en kompost, är jättebra för igelkottar och sen massor med insekter som lägger sina ägg där, och sen så blir det pupper och larver och så nya insekter som flyger ut och blir till fågelmat. Och sträva gärna efter öppenhet och mer blommor i det landskap som du kan vara med och påverka. För alltså de här lummiga och igenväxta sakerna, det finns väldigt mycket av ute i vårt landskap nu, eftersom vi inte har lika mycket naturbete längre. Så små åkerholmar och sånt där, det växer igen eftersom ingen är där och slår och tar grässkörd på dem eller naturbetar dem. Så skapa de här små ängselementen ute, håll efter med kanske eld, jättebra elda gräs på våren. Men även slå alla ytor som man kan tänka sig kan bli som en äng då. Det är jättebra att få in mer blommor där. Med lie eller maskin. Och när du ska skapa blommande rabatter i din trädgård, ja men kolla om du kan få in inhemska fina växtarter. Vi har ju väddklint och rödklint, åkervädd, kummin, stor blåklocka, vänderot, johannesört. Alltså, listan kan göras enorm med vilda växter som vi redan har, som har alltså insekter som är specifikt knutna till just de här växtarterna.
Och det finns ju inte om vi tar in växtarter från andra delar av världen. Möss, råttor och vattensorkar är ju skadedjur. Tro mig, jag vet, jag bor på en gård. Men alltså, jag blir nästan lite äcklad av hur negativt vi ser på de här fina däggdjuren. Vi gör allt för att liksom utrota dem och vi berömmer katter som dödar de här fina djuren medan vi bannar katten om den tar småfåglar, och vi lägger flera miljarder kronor på att mata de här små fåglarna med oftast importerad besprutad fågelmat då. Men vi lägger ingenting på att gynna de här små andra fina däggdjuren vi har. Och de här är ju födobasen för en mängd olika andra djur och fåglar. De här fåglarna lever ju på marginalen, så att det finns mycket smågnagare utomhus, det är bra. Fågelholkar och insektshotell då? De marknadsförs oftast med att man gör en stor insats för naturen och en bra sak. Men jag ser ju det också lite som fågelmatning. Alltså man gynnar ett ytterst fåtal arter med dem, och man bygger heller inte upp ekosystemet från början, utan man gör en liten punktinsats här där de kan bo bara. Och det är som sagt väldigt få fågelarter. Jag skulle säga att det finns ett undantag, det är tornseglaren. Alltså för den bor under enkupig tegel utan hängrännor. Och de typen av tak blir allt ovanligare. Så tornseglarholkar är ju himla trevligt att sätta upp faktiskt. Sen därmed då är det inte sagt att man inte ska ha insektshotell och holkar. Det är ju jättetrevligt. Men man ska inte tro att det är någon stor naturvårdsinsats. Och jag vet att det finns en hel del typ kommuner och grejer som köper in en massa fågelholkar för att göra det som en kompensation. Men då kanske det hade varit bättre att anlägga en äng eller spara några döda träd med död ved eller så istället. Här finns vanliga svenska knölsvanar, sångsvanar från Island och Lapplands ödemarkssjöar, svarta svanar från Australien. Här kan ni välja vilken ni tycker är vackrast, och kan ni inte besluta er går vi en medelväg och presenterar ett par svarthalsade svanar från Sydamerika. För ni ska trivas. Och till dig som redan har en småskalig gård och håller på med lite djur och lite odlingar och självförsörjning utan egentligen att tjäna massa pengar på det. Ja, men var så himla stolt. Du gör jättestor insats. Bara att man håller på med det och skapar den här levande gårdsmiljön där det är nött och kört och slitet och dant liksom. Du skapar sån otrolig mångfald alltså. Om du inte själv har möjlighet att tillämpa några av de här tipsen på din gård eller omgivning, men ändå känner att det låter himla bra och vill bidra lite, så säljer vi till exempel nu i Slottergubben mat för hotade fåglar. Det innebär att du med en liten slant kan bidra till skötsel och restaurering av ängsmarker, bidra till inköp av urskogar och så vidare. Jag ska gå och hämta lite av den riktiga fågelmaten vi säljer. Ska vi se vad det är för någonting och ska jag berätta lite om det. Alltså här har vi ju äkta ekologisk nöttalg från Gröna Gårdar, svensk. Och det här är, jag tycker det är i stort sett bästa fågelmaten alltså, för när jag skär upp en sån här talg och lägger det här grillhalstret så kan jag nästan känna hur en stare petar i en komocka och hittar en massa feta larver till sina ungar så att starens ungar överlever. Och jag käkar ju talg själv också. Visst bjöd jag dig på lite pemmikan och talgkrans nyss? Ja, det var gott. Visst är det. Nej, men att bara smälta ner talgen och ha det som fett, som basfett så att säga, och steka i och så. Det är så jäkla fint. Och då, det som är det fina, då gynnar man ju verkligen naturbetesmarker. Så där, så hänger man bara upp den här till hackspettar och mesar. Om det är någon som skulle tycka att det här var lite äckligt nu, så tänk på talgbollar. Det är sån här talg som man använder, men den är från kor som har stått instängda nere i Europa och ätit ganska mycket sojabönor i sin
foderstat, och sojabönor som då kommer från Brasilien, där man avverkar och skövlar deras cerrado-stäpper, där det finns riafåglar och allt möjligt som är jättehotade. Och då, alltså, man tänker i flera steg, alltså det blir skitäckligt. Det är en talg från kor som har haft det skitdåligt, som äter foder som får skitdåliga konsekvenser för naturen. Och här är från kor som har haft det jättebra. Och dessutom är talgen i talgbollar också omgjord. Alltså man omästrar de här och härdar fetterna så att det blir i princip stearin som är basen i talgbollar. Plus att man då blandar ut det här konstgjorda stearinet med så mycket mjöl egentligen som möjligt och billig spannmål, bara för att talgbollarna ska bli så billiga som möjligt. Så börjar man titta på priset för fettet i talgbollarna. Det dåliga fett som är. Så är oftast ekologiskt Bregott bättre. Tycker man det här är för äckligt att hålla på med, köp ett ekologiskt Bregott-paket och häng upp. Det funkar superbra. Och det är oftast billigare. Och att det är lite salt i Bregottet, det spelar ingen roll, för det där är ju bara en myt. Ska vi kolla på de andra sorterna? Det gör vi. Ja, vi kan börja med de importerade grejerna, så går vi över på de svenskodlade som vi har sen. Det som är storsäljare och som allra flest fåglar älskar, det är ju solros. Och de finns i 2 varianter, hela solroskärnor och hackade solroskärnor. Ingen större skillnad på dem. De hackade säljer vi lite billigare. Då undrar man, vad då? Jag måste ju lagt ner mer jobb för att hacka dem. Nej, för de hackade, det är egentligen de solroskärnorna som går sönder i skalningen. Så det här är mer av en restprodukt. Så ska man ha dem att äta själv så är de här hela kärnorna lite godare, för det blir att de liksom härsknar lite i brottytorna. Och solrosen, det är ju egentligen det frö som allra flesta fåglar äter. De här är jättefräscha även de hackade och äta själv. Helt lugna. Egentligen alla fåglar utom gulsparv skulle jag säga käkar solros. Och det kan vara en anledning till att många upplever att de inte har gulsparv längre på sina fågelmatningar. För att de inte matar med det gulsparven vill ha, utan bara kör med solros och feta frön. Så det här är ju det gulsparven äter. Och det är spannmål. Och det här heter åkerfrön från Lunden. Och det här är ett rens från en ekologisk spannmålsanläggning. Så det innehåller flera olika spannmålssorter och lite olika ogräsfrön, alltså åkerfrön. Gulsparven är så cool tycker jag. För den är bara så här, den kommer aldrig upp i en fågelmatare, den äter bara från marken. Den skippar helt såna importerade feta frön som solros och hampa och jordnöt. Utan den ska ha spannmål som ju vi kan odla i Sverige, och den ska ha det på marken. Och om det inte är snö, då skiter den fullständigt i att komma fram till fågelmatningarna. Det spelar ingen roll hur mycket spannmål man lägger ut, utan nej, då flyger den ut på åkrarna på någon sån här stubbåker och sätter sig och försöker leta efter lite små frön och grejer där ute. Så de är inte så här, de beter sig inte bortskämt. Det är det här jag gillar med dem. Det är jättehärligt. Ja, och de här åkerfröna, de är svenskodlade och de är billiga och de är en restprodukt. Men de blir tyvärr inte jättepopulära ute hos folk på fågelmatningarna, för att solros är fett. Alltså, och de flesta fåglarna är inte som gulsparven, tyvärr. Utan finns det feta frön så tar de dem istället. Och därför blir ofta de här spannmålen lämnad. Här där jag bor, ute på slätten, har vi inte så jättemånga fåglar som gillar så här feta frön. Utan jag matar ju bara med Lundens åkerfrön på marken direkt. Och då till exempel de här pilfink, gråsparv, kaja, skata som man har mycket av oftast. Om de inte vet om att det finns solros, då äter de med god aptit det här. Men även mesarna som talgoxe, blåmes och koltrast och rödhake, de kommer också fram och äter av Lundens. Om det inte finns importerad dyra feta frön. Det är hampa. Och vi säljer hampa från dels från Lettland men också från Stubbevället här bara i granngården. Och det är svensk ekologisk hampa då, vilket är jättehäftigt. Och hampan, det är också ett fett frö, så den gillas av alla de här som gillar feta frön. Grönfink, grönsiska, domherre och mesarna. Det man ska veta är att hampan inte är skalad.
Så att det blir rätt mycket skalrester kvar av hampan. Det sitter en liten ljus kärna med mycket fina proteiner och fetter inuti den här. Så man kan köra svensk hampa om man vill mata med ett fettfrö. Det tycker jag är en fett bra användning. Sen har vi jordnötter som är en jättepopulär fågelmat. Jordnötterna är kraftigt importerade. Jag är inte jättestolt över att sälja mycket jordnötter egentligen. De här ekologiska jordnötterna är odlade i Kina. Man ska ju veta att det ekologiskt handlar ju inte om transporter utan det handlar om ett sätt att odla. Och jag ser ju mycket hellre att folk köper ekologiska jordnötter än konventionellt odlade. Men kanske tycker jag att man inte behöver mata fåglarna alls med jordnötter. Alltså kör svensk hampa och talg istället. Det är ju det bästa om man ska mata med fetmat, tycker jag. Men det är vanliga jordnötter. Det är vanliga jordnötter skalade och det gillas ju framförallt av mesar och hackspettar. Och det är ganska bra att mata med om man har en balkong eller så här. Precis som att skalade solroskärnor är bra att mata med om man har en balkong. För det blir väldigt lite skräp av. Jag har inte matat med en enda jordnöt till mina fåglar på 15 år här. Vad jag däremot har gjort är att rosta dem själv. För billiga ekologiska rostade jordnötter finns inte i affären. Däremot kan man köpa det här. Det här är ju liksom fullvärdig människomat också. Det är också lite, jag känner mig lite ambivalent till det grejer. Alltså vi importerar mängder med fullvärdig människomat, alltså jordnötter och solroskärnor. Och det är ju liksom tusentals ton vi pratar om som importeras till Sverige varje år. Samtidigt som folk svälter. Och egentligen gör vi det här för en helt onödig grej. Samtidigt som jag ju också vet att det finns ju mycket annan konsumtion som är värre. Liksom. Så, vi tittar vidare på en annan produkt istället. Ja, vi har ju några blandningar. Vi kör 3 blandningar. Vi har Lantliv och Villa Bas och Villa Plus. Villa Plus har jag inte här just nu då. Lantliv är den som innehåller mest åkerfrön och den rekommenderar jag att strö på backen. Det vi egentligen har gjort är att blanda i lite raps och lite solros i det här så det ska bli lite fett i också. Villa Bas är hälften åkerfrön i. Den lämpar sig jättebra att mata i rör med och så. Eller lite direkt på backen. Jag förespråkar ju markmatning väldigt mycket och strö på backen eftersom många fåglar föredrar också att äta på backen. Och jag tycker det blir mer hygieniskt om man matar på en stor yta på backen. Och Villa Plus här då, det är bara de här importerade feta fröna i egentligen. Vi har en fågelmat till som jag ska berätta om. Jag tycker det är spännande. Det är raps och den här är ekologiskt odlad i Östergötland. Och rapsen är ju ett fettfrö som är lätt att odla i Sverige. Fantastiskt. Tyvärr är den ganska dålig som fågelmat. Vilket är jättetråkigt. Jag strör lite raps på backen här. Och ibland får jag hit flockar med gråsiskor. De älskar rapsen. Och ibland får jag hit en ganska ovanlig fågel som heter vinterhämpling. Den finns framförallt på lite så här öppnare ytor längre söderut i Sverige. På vintrarna, den häckar egentligen långt norrut, upp i norra fjällen och Norge och så. Det som är intressant är att raps, alltså när man har skördat raps på höstarna på stubbåkrarna, då kan det vara helt fullt med bergfink och bofink och grönfink och steglitzer och hämpling, alltså ute på de här rapsåkrarna. Och de äter ju den här spillrapsen som man liksom, de fröna man inte har fått med i skördetröskan. Och jag vet på ett kvarstående rapsfält på ett ställe så har man noterat Sveriges största steglitsflock. Då har de ju ätit rapsfrön som är kvar på plantorna på vintern. Men sen när man kommer och slänger ut det på fågelmatningen, alltså då är det nästan hopplöst att få fåglarna att äta rapsen. Inte så bra reklam. Nej, men alltså man kan ju bara vara ärlig. Så inte folk blir besvikna liksom. Och jag tror därför att det är så otroligt många som matar med solros på vintrarna. Och solrosen är på något sätt mer lättillgänglig, godare och lättsmält för de flesta fåglar. Så de väljer det. Och fåglarna, det är ju inget konstigt att flyga 5 kilometer eller en mil för att hitta ett ställe med solros. Så om jag matar med rapsar, ja men då åker de ju till grannen. De här klassiska solrosfåglarna som grönfinkar och steglitz som jag kanske skulle kunna ha här hos mig om jag matade mycket med importerad solros och så. Om man ska göra sin första beställning, Ja. vad skulle du rekommendera då? Om man vill se fåglar.
Ja, jag skulle rekommendera, och det beror lite på hur du bor. Alltså om du bor på balkong så då kör man ju typ hackade solroskärnor och kanske en liten fönstermatare eller sådär. Så det blir bara lite skräp. Har du mer en trädgård och inte så mycket grannar, ja, då tycker jag ju att du ska köra en rejäl yta med åkerfrön och markmatning. Och sen kanske lite mindre i några fågelrör eller fågelmatare med solros. Så du ändå får dit lite fåglar som gillar solros. Ja. Och också om du bor nära i skogen så, då är det lite mindre poäng att mata med de här åkerfröna. För då har du inte så mycket fågel. Om du inte har pilfink, gråsparv, kaja och inte tror att du kan få dit gulsparv, alltså då har du nästan ingen som äter åkerfrön. Då är det bättre att köra med de här kanske Villa Plus. Men man kan ju också köra med talg och svensk hampa. Det är ju en jättebra kombination. Vad har vi för fåglar i trädgården idag? Idag har vi gulsparv. De gillar ju att komma fram när det är snöigt och det finns åkerfrön på marken, vilket det finns här. Och sen har vi en stor bunt med pilfinkar som alltid är här. Vi har kajor och vi har några stycken gråsparvar. Och det finns talgoxar och blåmesar. Och alla de här nöjer sig gott med åkerfrön från lunden bara. Här har jag lagt lite halm också och det är för att locka ner gulsparvarna. Så när gulsparvarna flyger över det här vita landskapet så ska halmen symbolisera lite en öppen gödselstack som indikerar att här kan det nog finnas lite mat. Sådär, det blir gott. Ja, ni kanske har lärt er någonting nytt av den här videon, kanske inte. Men oavsett så tycker jag att du ska hjälpa till att sprida budskapet att det egentligen inte är viktigt att mata fåglar med frön ute. Utan vad som egentligen är viktigt är att bygga ekosystemen från grunden. Och glöm inte att det här har du hört från ett företag som säljer fågelmat nu. Tack för att ni tittar, ses snart igen.